One in three women has experienced physical or sexual violence since the age of 15. Every second woman has been victim of sexual harassment. There are tens of thousands of people who need protection. However, there has only been 7 European protection orders issued in the whole of Europe so far. För mig är att vara feministiskt initiativ och feminist är att se människan. Oavsett kön så är vi först och främst människor med alla likadana rättigheter och rätt till värdighet. Så det är den politiken som jag har försökt att driva här i parlamentet i FIs namn. När jag kom in i parlamentet så var det ju stora förväntningar på mig. Och, för det var ju första gången som någon har kommit in på en feministisk biljett in till något parlament i hela världen. Det var ju en historisk händelse. Och det är klart att jag kände ut av den. Journalister från hela världen hörde av sig. Och många var väldigt, väldigt stolta av det. Oftast var de feminister själva och kände liksom, ja, vi är en seger på väg liksom. Och jag kunde ju med stolthet presentera Feministiskt initiativ till hela världen. As someone whose parents were refugees, as someone who happens to be a gay Muslim man, living in this political climate today in Europe, for me, we need to have more champions like Soraya in the European Parliament because they bring with them something that we don't have in policy making. She brings representation. She brings issues of her community, of her background to the table. Too many people in this institution are belonging to a privileged class of politicians. Min tanke när jag kom in här var ju naturligtvis att hur ska jag kunna jobba antirasistisk? Hur ska jag kunna få bort rasister ifrån den politiska arenan? Det är ju det som är det stora hotet mot mänskligheten idag. Så att jag har jobbat ganska länge med en resolution som handlar om att förbjuda nazifascistiska organisationer. Och det togs emot ganska hårt i början. Men 1,5 år senare, nu då, skulle vi rösta om vi skulle ha en resolution mot den här formen av organisationer. Och vi fick igenom det. Grejen är att det här är ett stort framsteg som jag är super, super stolt över. Som jag tycker är så vansinnigt viktig. Ut med rasisterna, in med feministerna. Så jobbar vi. Jag skulle vilja att ordförande för till protokollet att hon använder sig av diskriminerande, främlingsfientligt språk. Det är inte tillåtet i denna kammare. Det här är hjärtat av demokratin i Europa. Soraya has taken the hard choices and made the hard choices. Calling for a ban on far-right neo-Nazi groups. That is a very difficult thing to do. But Soraya stuck to her agenda and stuck to her policy. And that's why we need politicians like Soraya. Vi är redo och vi kommer att stå upp för vår demokrati och för alla människors lika värde.